På GoTo10 kan vem som helst anordna ett event helt kostnadsfritt. Bara det bidrar med kunskapsdelning och entreprenörskap inom internet och digitalisering. Kom här! Alla är välkomna till event som hålls här på GoTo10. De är alltid kostnadsfria och aldrig säljande. Och allt som du som arrangör behöver tänka på är att bidra med värde. Detta kan vara kunskap eller till exempel community. Vi vill att alla ska få möjligheten att utvecklas, lära sig, hitta ett sammanhang. Och därför vill vi göra det så enkelt för dig som möjligt att hålla ett event. Vi står för platsen, bokningssystem, personal som hjälper till under hela ditt event och även livestreaming om du vill ha ett hybridevent. Det enda du behöver tänka på är innehållet. Och det spelar ingen roll om du aldrig har hållit en föreläsning tidigare. Om du är ett proffs med flera års erfarenhet, om du är en privatperson eller om du är ett företag. Det fina med den här platsen är att alla utgår från lika villkor. Och du är välkommen att dela din kunskap och växa dina idéer här. När du vill boka ett event hos oss behöver du boka lokalen minst 2 veckor i förväg. Efter att du har bokat lokalen så hamnar eventet på vår hemsida så att folk kan anmäla sig till eventet. Du som arrangör kan enkelt se hur många som har anmält sig till ditt event på din medlemsprofil på vår hemsida. Våra ordinarie öppettider är måndag till fredag, 8 till 4:30. Men behöver du ha event utanför dessa tiderna så går det också bra. Vi hoppas och ser fram emot att du vill dela kunskap här. Vi ses på GoTo10!